Tack så mycket. Som sagt, jag står här med Arlas nya vd Henri de Sauvage. Välkommen. Tack så mycket. Du säger till mig här nu att det här är första gången du ser årets kocktävlingen. Hur känns det? Ja, jag måste säga det är jätteimponerande. Det är första gången jag säger det, men ja, det är rätt häftigt måste jag säga. Absolut. Det är en tävling som har hållit på sedan 1983 och utvecklats väldigt mycket till att vara det det är idag då, med de här väldigt fina tävlingsköken och den här inramningen som vi har idag. Så Rickard, han vann ju 91 och jag 93, och som du nämnde. Så det var det ju ett tag sedan. Det var ett tag sedan, ja. Och det är många duktiga kockar som har vunnit efter det. Jag har blivit jätteframgångsrik efter den vinnande pris här. Ja, det ger ju en extra skjuts givetvis när man vinner denna tävlingen. Och idag, den av de sex kockarna som vinner, det kommer ju förändra livet och det betyder ju väldigt, väldigt mycket givetvis. Ju. Ja. Arla är ju då presentatör av hela tävlingen. Vad är det viktigaste med samarbetet? Nej, jag tror vi har som en vision och vi hade den redan i 83, har jag förstått. Jag har börjat bara för 2 månader sedan, så det är lite arrogant kanske att tala om den vision från 83, men att alla vill hjälpa att hela Sverige blir mer matinspirerat. Inte bara i köks- eller restaurangbranschen, men även med vanliga människor som använder matprodukter hemma i deras köket. Och jag kommer från Holland och jag måste säga att Sverige är på spetsen i den matkultur, och inte bara i Sverige, men också som Sverige har lyckats att komma ut från Sverige till andra länderna och bli delaktig i Bocuse d'Or och alla denna grejerna. Och det är en lång resa, men jag tror ni eller vi i Sverige har lyckats jättebra och gör det någonting från kanske mer basic matkultur som vi faktiskt också har i Holland till någonting som är värderat i Europa och resten av världen, att någonting nytt, någonting spännande. Mm. Och det är jättebra gjort. Ja. Du får säga vi. Ja, vi säger vi. Ja. Ja, jag bor 10 år i Sverige så jag är nästan svensk. Men, men hur ser ni inom Arla på framtiden med det här samarbetet med kockar? Är det något man vill bygga vidare på? Absolut. Naja, vi har en stort ansvar också i restaurangbranschen att utveckla spännande grejer där så att folk tror det är värdefullt att komma ut till restauranger och spendera pengarna där. Och det är inte bara ansvar för restaurangägare eller ni som driver den business, är också vi som leverantör. Och ja, jag tror att vi är inte bara leverantör att komma där varje dag med produkterna, men också att utveckla produkterna som ni kan använda på en bra sätt. Så jag tror det är jätteviktigt att behålla den länk. Ja, och vi jobbar jättemycket tillsammans med konsumenterna. Vi gör konsumentundersökning, försöker ta trenderna från andra länderna till Sverige och säga, hej, är det någonting för konsumenterna? Det finns faktiskt en hel industri som byggs på att konsumentundersökning och vad kan vi som större företag göra med det? Men med hela restaurangbranschen är det även nu viktigare att göra det jättetätt tillsammans. Så Årets Kock, men också restaurangakademien var vi delaktig, är vårt, kan man säga, interface med den hela branschen. Så det är jätteviktigt för oss. Ja, för Arla är ju ett väldigt stort företag och ni finns i väldigt många olika länder. Ja. Men ni känner ändå fortfarande, ni lär er av kockarna, ni behöver den lilla inputen. Ja, jag är jättestolt, så nu känner jag Arla lite mer. Men är det inte fint att det fanns bonderna i Arla redan för 100 år sedan som beslutade att de slår tillsammans Stockholm och Mälaren. Och sen var det en grupp i 2000 som sa att vi ska göra samma sak nu med de danskarna. Ja, i 10 år har de skapat en företag som är större än SCA. Mm. Så de är den nya IKEA, den nya H&M, men ägs av svenska bonderna. Mm. Så det är svenska bonderna som äger nu delvis en företag i Kina eller i Afrika eller i Indonesien. Så jag tror det var en vision, en lite som de hade den vision att skapa Årets Kock. Mm. Och jag tror det är absolut fint, men Sverige är fortfarande, svenska bonderna är en stor del av den ägarskap i Arla. Så självklart är det en stort hemmarknad. Och
kanske talar jag för mycket nu, men nej, det är inga. Det är bara, men vad vi gör här med årets kock och också våra recept för människor, det är någonting som alla nu använder i andra länderna, så de lärar från oss i Sverige och tar den synpunkten till England, Tyskland och så vidare. Så jag tror det, ja, det är ett stort ansvar också för alla Sverige till den andra länderna i alla koncernen. Jag skulle precis ställa frågan om det var något speciellt ni tog med er ut till de andra länderna där ni är verksamma från Sverige. Men du har ju svarat på det redan nu, så låt ställa den frågan överhuvudtaget. Väldigt, väldigt uttömmande och bra svar och härligt. Ett stort tack, André. Välkommen i gänget. Ja, spännande. Ja. Mycket trevligt. Tack så mycket. Tack.